Lyssna på det här. Kolhydrater är inte farliga. Socker är inget gift. Vad du väger spelar ingen roll för din hälsa. Kroppen kan inte bli försurad. Detox renar inte kroppen. Du behöver inte proteintillskott. Att träna och äta efter dina blodgrupper eller dina gener, ja, det är strunt. Ja, det här är bara några av de hälsomyter som forskarna Maria Alsén och Jessica Norrbom avlivar i sin bok Frisk utan flum. Väldigt tydlig titel. Varmt välkomna. Tack så mycket. Ja. Hörrni, det är många som tror på de här myterna som vi precis läste upp här. Ja, absolut. Ja, det blir ju nästan som vetenskap. Mm. Det blir så till slut. När man ser ett budskap tillräckligt många gånger så blir det lite sanning. Som sprider sig kanske. Mm. Men ni är ju forskare och otroligt välmeriterade. Hur tänker ni när de här larmen som det ibland känns som kommer? Alltså vi har ju hållit på med kroppen och jobbat med det så himla länge. Så att man blir kanske lite yrkesskadad kanske man kan säga. Kanske lite immun. Ja, man ser inte riktigt de här larmen så mycket. Det kanske är ungefär som vi funderade på häromdagen. Mm. Kanske som man skulle säga att en brandman får tips om att släcka brände med bensin eller någonting sånt, att det skulle komma som ett nytt tips. Ungefär så tror jag att det är för oss lite grann. Man går förbi löpsedlarna och ser dem inte riktigt. Men var det så den här boken kom till? Att ni bara, nej men nu får det vara nog. Ja, nu orkar vi inte en lögn till. Ja, precis. Som en liten motreaktion mot alla de myter som ändå sprids på olika ställen i media och på hemsidor och bloggar och liknande. Mm. Så att vi ville visa att det inte behöver vara så svårt. Vi tror ibland att det kanske man gör det lite krångligare än vad det här behöver vara att leva hälsosamt. Att man måste börja dagen med att pressa citron eller dricka en grön drink eller vad det nu kan vara. Så vi ville visa att man kan komma långt med att göra små förändringar för att få stora hälsoförbättringar på sikt. Men berätta lite hur ni gjort det. Ni satte ihop en grupp på 16 personer. Ja, så vi följde en grupp 16 personer i 4 månader. Så innan vi började hela det här försöket så gjorde vi en massa tester på dem. Och sen så fick de faktiskt leva så som vetenskapen säger, och som vi då förespråkar också, äta bra eller äta bättre, röra på sig i vardagen och träna. Och sen så gjorde vi om alla tester efter 4 månader igen. Mm. Och hur såg den här gruppen ut? Var det vanliga svennebananare? Vanliga. Det var några fler kvinnor än män. De hade lite olika mål, så det var inte så att alla behövde gå ner i vikt eller liknande. Utan några behövde, som jag sa, äta lite bättre. Andra kanske tränade men hade väldigt lite rörelse i vardagen. Och några behövde kanske göra alla de här sakerna. Mm. Så att det var mellan 30 och 70 år var de. Vad var det som förvånade er då? Eller ni kanske hade saker som ni förväntade er, men vad var det som slog er an liksom, när ni började följa den här gruppen? Det var kanske att många trodde att det skulle vara mycket svårare än det var. Mm. Att det är mycket lättare än man föreställer sig egentligen att göra hälsosamma val. Mm. Alla fick bära en stegräknare på sin arm som visar hur mycket man rör sig, som ett objektivt mått på hur mycket eller lite man rör sig. Och där blir det ofta, ganska ofta en aha-upplevelse. Mm. Och de här stegräknarna är också pulsmätare. Så att många kanske trodde att de tränade, men i själva verket gjorde de inte det. Nej. Och just det att man måste komma upp i puls, alltså bli svettig. Ja, just det, för det skriver ni. Är ni helt säkra på det, undrar jag då? Ja, men lite så man kan tänka att man har 2 konton man måste fylla. Att vi har det här rörelsekontot med, man brukar säga, ungefär 10 000 steg per dag. Och går man en promenad där man inte blir så att säga svettig, då får det hoppa in på rörelsekontot. Mm. Men tränar man, liksom, man behöver inte alltid träna jättehårt, men det ska vara ändå under liksom 10-15 minuter minst i sträck med en puls som är liksom ansträngande, att man blir flåsig och svettig. Mm. Då får du stoppa in det på träningskontot. Så att vi måste liksom fylla båda de här. Men om jag ökar takten då, går lite snabbare så att jag svettas kanske lite? Lite, ja. För vissa, alltså om man har man en ganska bra kondition eller liksom är hyfsat vältränad, då räcker det oftast inte. Så vi måste belasta kroppen mer än vad den är van vid för att det liksom ska bli träning. Men jag har hört någonstans att man bränner mer när man går än att springer. Är det också en myt då? Ja, det är en seglivad myt. Väldigt seglivad. Ja. Och den kommer ju från att procentuellt sett så bränner du mer om du går. Kanske ännu mer om du ligger stilla. Alltså mer fett. Mer fett, precis. Så du bränner procentuellt mer fett om du ligger och vilar. Men du bränner mer totalt antal kalorier fett om du springer än om du ligger ner eller går. Ja, det är klart. Okay. Så därifrån kommer den myten förmodligen. Mm. Hur mycket om dagen måste jag svettas då för att det ska gå på rätt konto? Men ungefär 30 minuter, man säger 150 minuter i veckan. Okay. Och det kan man dela upp, säg du kör 3 gånger en timme eller 30 minuter om dagen. Mm. Så att
150 minuter i veckan. Mm. Svettiga minuter. Mm. Så det är en av de här små förändringarna som man kanske bör göra då, att man måste ta i lite så ja, att man faktiskt och det var det vi såg tränar. Ganska tydligt hos våra deltagare. Det var efter några veckor så var det fler som sa att jag tror min klocka är trasig för jag får inga aktiva minuter. Och så kan det ju vara. Men då körde vi ett gemensamt pass med dem så vi var ute och tränade och alla klockor fungerade efter passet. Alla fick aktiva minuter. Så stå och finlyfta de här vikterna i gymmet. Nej, det är inte att rekommendera. Nej, bara för att man har bytt om till träningskläder har man inte tränat. Attans. Fler såna här små förändringar då i vardagen som ni skulle vilja rekommendera? Vi har ju en tallrik med oss. Det här är kan vi ta fram när den kan stå där? Ja, det kanske kan stå där. 500 gram frukt och grönt per dag är rekommendationen. Så varje dag så börjar få i mig så där mycket som ligger på den där tallriken? Ja. Och det är inte alltid man får det. Ser man den tillräckligt i bild här? Hur mycket det faktiskt är? Ja. Så mycket i rekommendationen. Och det är inte alltid helt lätt för alla att få i sig det. Och spelar det någon roll i vilken form? Jag kan köra ner dem i liksom en juicemaskin till exempel. Nej, alltså när man gör juice då får man ju bort det mesta som är bra. Fruktkött som innehåller massa fibrer som är jättebra för våra tarmar och våra snälla bakterier som bor här inne. Så att det rekommenderar man kanske inte utan egentligen tugga i sig. Okej. Okay. Men upphetta då, typ i ugnen och så där? Absolut. Och där är olika för olika grönsaker. Vissa blir ju faktiskt bättre av att man upphettar dem. Mm. Men en variation. Upphetta ibland och ät som rått ibland. Ja, precis. Om du pratar om rått, råa grönsaker. Just 500 gram grönsaker. Men om jag då ser till att jag får i mig så där mycket ungefär varje dag. Vad behövs det utöver det? Kan jag då äta mina korv och makaroner? Ofta är det inte så dåligt som man tror. Våra deltagare fick kostregistrera, det vill säga för in allt de äter och dricker i ett speciellt program. Där vi framför allt fokuserade på vitaminer och mineraler, hur mycket man får i sig. Och där ser man, äter man vardagsmat så är den inte så tokig. Mm. Men man kanske får ta bort en falukorvsskiva och byta ut mot en morot till exempel. Då är det en ganska välkomponerad måltid. Mm. Sen är det ju vissa saker som man kanske inte bör äta så mycket av, som vi vet inte är särskilt nyttigt. Till exempel rött kött och skark. Det får man gärna byta ut till någonting annat. Mm. Mm. Ja, men då har jag plöjt den här tallriken och så känner jag så här, vad bra. Men sen sätter det där sötsuget in, förstås. Yes. Ja. Frågan är, gör det? Ja! Om du har plöjt den där tallriken... Ska jag vara helt ärlig? Jo, men det gör det. Det vet ju ni också. Ja. Ja, det är klart ibland, att man blir sugen på godis. Och jag fattar, det är klart att man inte ska trycka liksom 200 gram choklad varenda dag. Men socker är inget gift, Nej. Säger ni. Nej. Ja. Då hade vi varit döda allihopa, vi har ju ett blodsocker. Alltså, det går inte. Men hur mycket godis är okej att äta? Alltså, inga förbud. Vi jobbar ju inte med förbud på något sätt. Men som Maria brukar säga också, varje dag kan liksom inte vara en fest heller. Utan vi kanske får välja våra tillfällen när vi äter det som vi då tycker är extra gott. Men att, och då ska vi njuta av det, då ska vi njuta av det, precis. Att det ska liksom inte vara belagt med skuld och skam. Men vi kanske inte kan njuta av det varje dag. Men samtidigt har man, nu pratade vi bara grönsaker, men det är väldigt viktigt att få i sig liksom från alltså kolhydrater, fett, protein. Mm. Och ofta kanske man tar bort kolhydraterna. Och vi behöver samtidigt det, och då kanske det här suget sätter in lite extra. Eller vi liksom behöver ändå få i oss det. Mm. Ja, för många dieter går ju liksom ut på att man ska plocka bort ganska mycket. Precis. Och så bara tokfokusera på just annat. Och det är vad tycker ni om det då? Ja, alltså det är därför dieter inte funkar i längden. Mm. Oftast funkar det ju bra i början, för att det är skönt att hålla sig till någonting om man har väldigt strikt och så. Men det funkar liksom inte i längden. Mm. Så vi förespråkar ju mer att hitta en livsstil som funkar liksom alla dagar. Mm. Men som så här 5-2 till exempel, när man äter vad man vill och sen så äter man nästan ingenting. Mm. Och nu, vad säger det? Fördelen är ju att man fortfarande äter av allt under 5 dagar. Och vi vet ju att variation är förmodligen det bästa vi kan göra för tarmflora och för hälsa. Mm. Men samtidigt har man ju inte riktigt kommit fram till varför behöver man svälta sig nästan i 2 dagar. Det är ju inte heller riktigt hållbart. Någonting gör man ju kanske fel under de övriga dagarna för att man måste svälta sig. Så det skulle man kunna ta itu med. Alltså, och sen att det kanske också kan trigga ätstörningar att svälta sig och få positiva effekter av det. Man kan få. Och det vill man ju verkligen inte förstås. Nej. Jag förespråkar yin och yang. Jag tycker om när livet liksom lite ger och tar. Så där. Ja. Men det är klart, man ska ju försöka hålla en bra balans också i kroppen. Mm. Och det är så himla mycket intressant här, Maria och Jessica, som vi vet att ni är forskare också och så enormt välmeriterade. Ska vi försöka sammanfatta det vi har kommit fram till? Kolhydrater är inte farliga. Nej, det är en av våra viktigaste energikällor. Mm. Man ska äta varierat. Ja. Halvt kilo grönt om dagen. Ja. Mm.
Drick vatten. Mycket, ja, men vatten. Precis, släck törsten. Nej, utan snarare släck törsten med vatten. Ja. Och jag som väljer, jag älskar vatten. Ja, men det är bra. Men just att ska man dricka något så drick gärna vatten. Ja. Det är väl det man kan ta bort. Om man vill gå ner i vikt så är det väldigt effektivt. Men kan jag dricka för mycket vatten alltså? Ja, alltså, vi har ju ett törstcentrum. Det brukar inte svika oss. Nej. Är du törstig, drick. Mm. Men du behöver inte, det blir ingen extra effekter av att dricka. Du kissar mer och det kan jag ta. Kissar jag ta? Kommer hantera det. Och sen hade vi att man skulle svettas. Ja, precis, 150 precis. Minuter ja. I veckan. Okay. Och gå sina 10 000 steg om dagen. Ja. Och detox renar inte kroppen? Nej, vi har lever och vi har massa bra system i kroppen som tar hand om. Ja. Alltså återställer pH, vi blir inte försurade. Nej. Det klarar kroppen av. Ja. Maria och Jessica, tusen tack för den här lektionen i kost. Och ni fortsätter nu att chatta på Nyhetsmorgons Facebook-sida med tittarna. Mm. Det är vi väldigt glada för. Mm. Så missa inte det. Maria och Jessica alltså finns tillgängliga nu på vår Facebook-sida.